Ja, kära vänner, varmt välkomna till eftermiddagsförställningen utav vårt femårsjubileum. I förmiddags så fick vi ju verkligen en inblick i vår brokiga historia flera tiotusentals år tillbaka. Men nu förflyttar vi oss till nutid. Nu blir det aktuella saker. Och vi, bättre början kan man inte få en folkmusik. För en gammal folkdansare så är detta ljuv musik alltså. Och jag har ett långt vänskapligt förhållande med de här. Nej, inte riktigt samma. Det har föryngrats eller ja. Förändrats. Harpolerarna ifrån Eslöv. De var med många gånger när vi i Tibbe hade våra föreställningar. Så vi räknar lite att de är som en av oss. Och de håller på fortfarande efter hur många år? Vi började någon gång på förra årtusendet, 1980, redan 76 startade vi. Och sen så blev vi en förening 84 tror jag, en parpolerad namnet kom fram. Och en massa utmärkelser har ni fått under alla dessa år. Det är Jan-Erik Widerberg som fortfarande, du har lett det i alla år. Ja. Ja. Ja, jag vet inte, jag har ju skrivit att det ska vara skånska låtar. Jag vet inte, jag fick det för mig, men ni får gärna spela Trollens brudmarsch eller gånglåt från Delsbo eller allt vad de heter. Så det är fritt fram. Sen efter det så blev det då en föredrag av Kenneth Lorentzon om trädgård, växter och blommor och allt det där. Och därefter tar vi en paus och dricker kaffe innan programmet fortsätter som planerat. Men varsågoda. Ja. Ja, en liten applåd. Jag snackar om nutid, men de här instrumenten vi spelar på, de är ju gjorda i nutid, men de har ju ett ursprung på ja, 1000 år tillbaka i tiden fanns de här. Så vi ska faktiskt spela. Vi kommer att spela inte de låtarna han sa och ännu lämnat, utan vi kommer att Småland ska vi sträcka oss till i alla fall. Visst jag att Erik han har en stuga, han måste köra genom Småland, så kan vi ta en småländsk låt. Rönnåkra gånglåt ska vi börja med. Ja, på. Nej, det är okej. Vad menar du då? Ja, det är det. Ja, det var inte det. Vi får börja där. Thank you.
något trevande inledning. Den har en stuga faktiskt bortåt nio när vi håller en stuga. Erik. Ja, någonting så. Där bortstått någonstans. Då kör du förbi Lundsboda. I närheten. Ja, så det kommer en polska ifrån Lundsboda. Lundsboda ligger i Skåne i alla fall. På gränsen. På gränsen. På gränsen, ja. Tre terminer. Och sen tar det väl minst lika mycket att lära sig spela på dem. Nu har jag gått och spela här i inte många år. 20 år, så ska man då räkna ut gaget om man ska ha för en timme. Det är inte lönt att tala om de siffrorna. Vi kör ideellt nästan. Men det har roligt. Nu så ska vi faktiskt flytta mycket närmare. Vi ska flytta till Hör. I Hör fanns det en spelman som hette Johan Emil Lönn. Den här Lönn, han hade två barn. Han hette Ena Lönn. Han har själv spelat ihop. Han var lång, han var över 2 meter lång. Den där mycket duktig spelman. Han hade en syster också som bodde i Hör och som spelade ihop. Det var ett gammalt spelmansgäng som hette Ringsjöbottens spelmansgille. Och sen när det upphörde så bildades det här Harpolirarna och så bildades Ringsjö spelmän. Men de finns inte längre, men vi lever vidare i alla fall. Han var durspelman egentligen. Vi ska få höra lite durspel sen. Inte efter honom, men vi ska ta den här. Renländer. Och Renländer, det är våran schottis. Den kommer från utlandet. Det var ju så att sjömän och sånt som kom till Sverige, många spelmän där. Längs kusterna ska vi säga, på både västkusten och östkusten, så var det, kom man från Skottland, så kallade de sig för Scottish. Kom man från England så var det engelska. Kom man från Tyskland så var det ringländer eller renländer. Kom man från Frankrike så heter det anglais. Alltihop är egentligen schottis. Nu blir det en sån. Så kommer igång den här. Thank you.
att det är durspel och det låter. Jag lämnar över här till Ragnar. Han får berätta själv. Jag har försökt att spela durspel. Jag har inte tre stycken, men det hjälpte inte. Det är lika svårt ändå. Jag får inte ordning, för man trycker ihop det får man en ton. När man drar ut det får man en annan. Det är klart inte jag. Men det gör jag faktiskt. Jag tror att det är lättare att lära sig spela på gehör och sånt här. Någon sa att man skulle ha spelat munspel innan, så underlättar det. Det stämmer nu. När jag började och spela, då höll jag på precis som ett munspel. Eftersom nu fick jag inte luft. Det här är ett instrument som hade sin storhetstid på sent 1800-tal och tidigt 1900-tal. Och det var mycket populärt då. Många drängkammare som var försedda med ett sånt spel. Jag ska ta ett gammalt örhänge. Det är inte skånskt, det är snarare stockholmsdialekt på texten där, men de äldre här känner antagligen till Färsarvalsen. Spelet det kom till någon gång i mitten på 1800-talet och de slog mer eller mindre ut fioler som man spelade då. De var mycket mer ljudstarka och de och sen var det lite religiöst det hela, att man fick inte spela fiol för att det var ju djävulens instrument. Och då fick man ju ha sönder sin fiol, antingen elda upp den, men det var en han vägrade och elda upp sin fiol. Så han och prästen kom överens om att han fick ta av locket, men då kunde jag i alla fall ha honom och mata hönsen med den. Nu ska vi ta ett annat instrument som är mycket, mycket äldre än djurspelet, som fanns för 1000 år sedan. Ni kan hitta i, om ni ser en nyckelharpa i en kyrka, så är det sån här nyckelharpa som man ser. Och just de här som vi, de är också byggt själva. Den här modellen kallar man för Moraharpa. Det är för att man har hittat den i Mora. Sen finns det Ossa och finns det Ossaharpa också. De är inte riktigt likadana, men med det är så här riktigt gamla instrument. Änglarna spelar på de här. Det vill kanske inte vara änglar precis. Jag måste sitta när jag spelar för att jag har in sådär snöre i den här. Och den här är lite lika säckpipa, för man har en bodun. Bodun, det betyder att det alltid är en ton som ljuder med. Där kommer de att låta. Så har du extra strängar på det, så den ska låta lite extra fri. Ja, jag kan lägga in, jag kan byta, men vi spelar mycket i D-moll och sådana här grejer, så då passar den här stämningen. Så. Ska vi spela först en låt och sen ska de hjälpa till att sjunga och ni kan hänga med på den låten. Spela igång först innan. Kör du en kopp med regn i början och sen så ligger det klart.
Ja, också. Ja, okej. Ja, okej. Du får lov vara med också, ja. Ja. Det är inte så många... Ja, okej. Okay. Nycklar heter de som sitter här ute. Det där heter nyckel här. På nycklarna sitter ett litet löv. På det lövet kan man vrida så kan man stämma instrumentet på det viset. Och sen går de bara rakt igen så de ramlar ut på den sidan där. Så det är tyngden på nyckeln som gör att den ramlar tillbaka. Och det är det också med dessa likadant. Vad är prisnivån i regel för sådana här byggnader? Sån här, om jag tittar. Ska köpa en sån här, tar väl 14 000 kronor som bygger sån här. Den där, det finns ju allt från 14 års uppåt. Där är en uppe i Uppland. Han kan snacka för varan, han tar 40 000 för sin. Men det är inte, alltså priset är en sak och instrumentet är en annan. Det är inte alltid som priset säger att det är det bästa. Men han kan, ja, han gör det bra happy, men det finns lika många sätt att bygga en happy. En nyckelhärva på som finns byggare, så vi har olika åsikter allihopa. I Hyllinge fanns det en som byggde här? Ragnar. Ja, Ragnar. Ja, han gick på kurs för mig. Och han var lite rolig för när han byggde dem så såg han att sargerna ska vara 50 meter. Och han var inte pensionär då, han var 63-64. Så såg han om en hel centimeter tjocka, så han just sådär var ju en centimeter, de skulle bara vara 5 millimeter. Ja, men vet ni, jag blev pensionär, vill jag ha lite att fila på. Du kan flytta lite till Billinge. Jag hade också en happa. Jag slipper min happ där. I Billinge så fanns många klockare. Men den klockan vi tänker på just nu, han heter Möller, klockare Möller. Och han spelade och han gjorde text till låtar också. Och texten här, Lena, hon kan ju översätta det här. Det är en skåning allihop, så ska det vara problemfri att begripa vad vi sjunger för någonting. Om grannens mora, vi tar på dessa ord. Ja, grannens mor, hon berättade det här. Att hon hade sin Johanna. Om jag ändå hade min Johanna gift. Hej med Sara. Nej, men med Sara är det ingen fara, för hon är så gruvligt kry och sipp. Ja. Ja. Det är texten, nu kan ni hänga med. En gör hon så här och en gör hon så där, det är inget konstigt på det. Grymma gossarna de tittar på. Ja. Det är inget konstigt, det är bara alltså härledningarna som har problem med det. Ja, det är en så kallad svingedans, det är en polska. Och här i Skåne så spelar vi polska som man spelar hambo. Hambo är också en polska faktiskt. Men vi har olika typer på svingedans. Det heter de på vilken härad man kommer från. Hade det varit från Eslöv så hade det varit en kopperpolska. Det har jag och härad. Men nu är vi i Onsjö och då heter det svingedans. Ja. Thank you.
Sen vi ska titta lite till Lennart här, han var vi hade. Ja, försvunnit. Han får ju värma den när han har sitt beställningsverk. I alla fall, kan vi ta den som vi gissar. Han ville att vi skulle spela någonting. Vad hette den? Jag vet inte det ordet. Nej, det är inte. Vad var det stora? Nej, jag vet inte. Det skulle nog vara lite sådär lite vågat, sa du. Så vi tänkte vi att... Vi har inga sådana visor egentligen. Nej. Men denna som vi kom upp, där kommer han då. Alltså den här heter Lasse... Den här heter Lasse Lilla Du, men vi kunde lika gärna sjungit Lennart Lilla Du. Så vad han hittar på bakom gäret, det får ni själva fundera på. Vi vet inte vad han gjorde där bakom. Och vad är det du som vill som sjunger stämma? Du, jag sjunger. Ska vi ta Lasse? Lasse, Lasse. Nej, det är Lasse. Han gör det. Jag har mycket enkel melodi, det är bara så här. Kan ni klara också? Jag är nog enkla. Lasse lilla du, Lasse lilla du, Lasse lilla du, Lasse lilla du, vill du med mig bakom gärdet? Lasse lilla du, Lasse. Lasse lilla du, Lasse lilla du, Lasse lilla du, Lasse lilla du, vill du med mig bakom gärdet? Lasse lilla du, Lasse lilla du, vill du med mig bakom gärdet? Hos vår tag och skäl vidra det ska du få för besväret. Sen så, nu håller på här i takten, så vi pratar om den ena klockan, så vi tar den andra klockan också då. Alltså den mest känd här i takten är väl klockare Lilja. Det finns mycket att säga om honom, både bra och andra saker. Det mest kända var väl det att han var väl inte så religiös av sig. Jag frågade Geo om han verkligen var musiker. Nej, det var han inte. Han kunde spela någonting, men det fanns något som heter psalmodikon. Och det är ju en lång låda, ska man säga, med, och när man spelar på den så har man en stråk och så står det A, B, C eller 1, 2, 3 och så tittar man A och så sätter man fingret där och så drar man upp och så B. Så psalmer blir väldigt långa så där. Men sen prästen han predikade förfärligt länge på den tiden, för han stack ut under tiden prästen predikade. Om det är någon sanning det vet jag inte, men de säger att han hade lika många barn som finns kort i en kortlek. Då ställde han till lite balor och sånt där. Så han har gjort en egen kadrill. Liljekadrillen. Och melodin här, den är efter Bäringepågarna. Lite söder om Billinge så finns Bäringe. Och jag vet Ulla Frick, hon kom från Bäringe. Jag har aldrig träffat de här killarna, men jag har träffat ättlingar till dem. Och det här är ju en sån där som är riktigt känd här. Borde vara. Och det finns en hel del som kan den. Får ni hänga med på den? Åtminstone refrängen, eller hur? Det är bara trallar man. Då försöker vi det då. Vi spelar en gång först. Ska vi se vad den första var det två gånger man har rätt igen. Thank you.
sett hindra i natten. Vintern har satt sin snur och i hatten. Utan maten, därför i staden drömten gärna till. En tråd som de har vid och har vintern söat. Nu är det oss, och kärlekens liv som vi har först dragit. För alla, vid alla, till alla. Tiden vila, tanken vila, hej på